Han kom som ett yrväder en aprilafton med en målarpensel i en svångrem runt halsen. Med den modifierade öppningsraden ur Hemsöborna har Endre Nemes intåg i Göteborg ibland beskrivits. Den 1 oktober 1947, ja det är idag exakt 69 år sedan faktiskt, började han sin omtalade tjänst som lärare och rektor på Valand. Med Nemes inleddes en ny era i skolans historia. Med honom infördes skulptur och grafik som självklara element i undervisningen. Måleriet utvecklades i en som man kallade kontinental och intellektuell riktning. Nemes eget måleri var vid den här tiden inte lika lössläppt och informellt som det blev sen under 50-talet, det vi ser här nu i salarna. Utan då, 1947, då var han fortfarande formfast i sitt måleri och det var laddat med metafysiska associationer. Det talades om ett främmande symbolspråk. Den kursändring som Nemes genomförde på skolan kom abrupt. Ja, som en smärre chock för de som hade känt sig till freds med västkustens lyriska färgexpressionism med sin trygga förankring i verkligheten. Krigsflyktningen Endre Nemes ville förmedla andra erfarenheter. Han drogs till det undermedvetnas mörker. Eller som museimannen Håkan Wettre träffande beskrivit det. Nemes såg inte solglittret på vattnet utan bara slagskuggan på väggen. För Nemes stod inte heller naturen i första rummet. Ungraren Nemes var ju utbildad på konstskolan i Prag och en typisk stadsmänniska. När han fick den åtråvärda tjänsten på Valand 1947, ja det var en tjänst som tidigare bland annat hade innehafts av konstnärer som Bruno Liljefors, Carl Larsson och Carl Wilhelmsson, ja då hade Nemes bara varit i Sverige i 7 år. Det är ganska anmärkningsvärt. Nemes talade knackig svenska och kunde när språkförbistringen blev tröstlös övergå till någon enstaka fras på franska, men framförallt kanske tyska, något som svenskarna vid den här tiden förstod. När han tillträdde som rektor på Valand var han heller inte svensk medborgare. Det blev han först året därpå faktiskt, 1948. Ja, detta var lite grann om hans bakgrund och de första åren i Sverige. I konstbibliotekets arkiv på Skeppsholmen i Stockholm så hittar jag flera mappar sprängfyllda med pressklipp som handlar om Nemes alla nästan oräkneliga utställningar i Stockholm och i övriga Sverige. Han ställer ut på mindre ställen men också på prestigefulla institutioner. Och han blir så gott som alltid recenserad. Han blir sedd. Sin första separatutställning i Sverige får han redan 1941, bara ett år efter det att han kommer till Sverige som flykting. Och den ringlande listan sen av exposéer vittnar om en arbetskapacitet verkligen utöver det vanliga. Den berättar om ett fokus och om en uthållighet. Men konstvärlden, den bygger också på nätverk och kontakter, det vet vi alla. Och trots alla utmaningar som Nemes hade, så ja, han kallades ju ofta besvärlig och hans höga integritet, den kunde ibland misstolkas för eller misstas för tjurskallighet. Så ja, då lyckades han skapa ändå en plattform kring sig på något märkligt sätt. För han fick ju som sagt ställa ut. Konstvärlden såg onekligen kvaliteten och styrkan i hans måleri, även om de inte alltid kunde ta måleriet till sig. De kanske inte förstod. Endre Nemes var i stor utsträckning sin egen agent. Så ser jag det som. Här fanns ingen gallerist som krattade manegen. Även prosaiska ting kring logistik och schemaläggning kring alla utställningar hamnade, som jag förstått det, ofta på Nemes eget bord. Lena Nemes, hans yngsta dotter, som tyvärr inte är här idag, hon har berättat att familjen ofta reste utomlands. Men det var ju aldrig på semester, utan det handlade bara om pappans egna resor. Han skulle träffa kollegor och han skulle ställa ut. Det handlade framförallt som sagt om utställningar. Nemes får tidigt attraktiva offentliga uppdrag också i Sverige och han blir en pionjär inom emaljkonsten. Ofta då med non-figurativa gestaltningar. Och han jobbar tätt tillsammans med Gustavsbergs porslinsfabrik.
På Valand, där brinner han verkligen om att förändra måleriet. Komma bort från Göteborgs kolorismen. Det var inte en typ av måleri som han inte tyckte om. Han tyckte att dörrarna borde öppnas på vid gavel också mot andra uttryck, andra färgställningar, andra paletter. Men han vill också skapa en mer internationellt inriktad skola där eleverna kan visa upp sina alster, sina verk utomlands. Så han gör verkligen en hel del för sina studenter. Torsdagen den 10 oktober 1953 rapporterar Dagens Nyheters utsända i Göteborg Anna-Greta Ståhle ymnigt om hur Nemes öppnar fönstret ut mot Europa. Nyheten i den här artikeln är att 10 av Nemes studenter bjuds in att ställa ut på en stor utställning i Milano. Och i ett Europa som ännu inte rest sig helt efter kriget så var det här en väldigt stor sak. Det var ju långt före Jaspis, konstnärsnämnden och den typen av myndigheter som hjälper konstnärer att komma ut. Så att Nemes är alltså med här tidigt och stärker Valands självförtroende och studenternas syn på sig själva. I slutet av 50-talet, och det är här nu vi befinner oss i den här utställningen, ja, då lämnar ju Nemes det här symbolmättade symbolspråket, symboltätat och förtätat. Och han säger adjö till de stabila formerna. Det ser vi här. Han löser upp sitt måleri i en långt driven abstraktion och det blir helt eller nästan icke-föreställande. Jag tänker då på lite målningar här i utställningen, till exempel cyklon här till höger om mig. Ett konstverk som ställdes ut i Swedish i Schweiz 1959. Och jag tänker på ett verk som Bågskytten som ni har där nere, som både var med på utställningen i Schweiz och på konsthallen i Göteborg ett år tidigare. Här finns också ett verk som heter Högplatå. Och målat tror jag på pannå, en komposition som är intensiv. Nemes släpper ju aldrig sin intensitet, den finns där även när han släpper formerna fria. Och jag tänker också på ett verk som Pussel, där borta. Så att de här målningarna i den här utställningen, de är sinsemellan ganska olika, väsensskilda. Skulle jag säga. Vissa är mer detaljerade, andra är mer lössläppta, som sagt. Det här måleriet, det ligger ju helt i linje med resonemangen som förs i Paris. Inte minst av den franske konstkritiken Michel Tapier i boken Un art autre, en annan konst, som får stort inflytande. I boken så drar Tapier en lans för att befria konsten från oket att ständigt behöva föreställa någonting. Konsten behöver inte handla om verkligheten, inte om den yttre verkligheten. Låt konsten vara färg och form, ett universellt formspråk nu efter de båda krigen. En konst med former och färger som alla kan förstå oavsett utbildning, oavsett kulturell bakgrund, etnicitet och religion. I de här sena 50-talsmålningarna så blir Nemes otvetydigt mindre kontrollerad. Han förmedlar nu plötsligt en känsla av en väldigt intuitiv arbetsprocess. Det finns som sagt inga stabila horisontlinjer eller vertikaler längre och formerna de bryts ibland tvärt mot ramen. Vi ser det i några av de här målningarna. Ramen kommer och formerna ska liksom fortsätta utanför sen i rummet. Det handlar enbart om dynamiken nu mellan färg och form. Äntligen kan man tänka. Nu behöver vi inte längre grubbla över inbyggda berättelser, svårlösta rebusar. Men Endre Nemes, visade sig, kan och vill ju inte helt släppa taget om verkligheten. Och det ger ju de här titlarna en idé om. De får inte alla verken får inte den här vanliga titeln, Åne-titeln, utan titel. För det blev ju också en typ av titelsättande nu under 50-talet. Man vill inte styra betraktarens fantasi. Men Nemes, han vill vara där och kontrollera lite grann i alla fall. Så vi får inte enbart bada i färgernas klanger och njuta av formernas spel med varandra.
För att han är ju där och poängterar att det handlar faktiskt om en cyklon. Det handlar om ett pussel. Det handlar om högplatå eller en bågskytt. Och han sätter igång därmed också vårt intellekt, våra tankar. Ja, 1958 så ställs vissa av de här målningarna som jag var inne på ut då i Göteborg på konsthallen. Och där skulle han komma att ställa ut flera gånger faktiskt. Och året därpå på ett galleri i Zürich i Schweiz. Så att han breddar sig ju verkligen mot en internationell publik. Året därpå kan man väl på något sätt ändå säga att hans karriär kröns. Jag tycker det i alla fall. För då bjuds han in till världens viktigaste utställning. Jag talar om den jättelika Documenta som hade grundats 1955 i Kassel. Som verkligen en markering att nu går vi in i en ny tid efter de båda sanslöst fruktansvärda krigen. Och Nemes bjuds in 1959 till Documenta. Och det är få konstnärer från Sverige som har varit med på Documenta. Ulf Rolloff var med ett år. Och ett par tre till, Öyvind Fahlström. Men sen är det inte så många fler. Nemes han medverkar i en kurerad avdelning som tar upp de mest angelägna strömningarna i den europeiska konsten efter 1945. Och det handlar ju då om den icke-föreställande konsten, den informella konsten också. Endre Nemes förtjänster i svenskt konstliv är förstås många. Jag skulle vilja lyfta fram hans kontakt med det internationella konstlivet. Han påverkas, influeras, omtolkar och gör om till sitt eget. Och med Nemes så blir ju också den svenska konstscenen mindre provinciell. Fascinerande är hans många scenbyten, hans mutationer som Ulf Linde kallar det. Han skiftar ju ständigt stilar och uttryckssätt. Fascinerande egentligen snarare hans förmåga, när man tänker efter, att oavsett stil alltid hitta en koncentration, en angelägenhetsgrad, ett tilltal som verkligen bär. Tack ska ni ha.